Ja, ordförande Thomas Lindqvist i Smokinglirarna. Vi är på väg till Gävle för bortamatch mot Brynäs. Vi lämnar precis Klarabergsviadukten, den gamla klassiska avgångsplatsen. Hur känns det inför resan? Det känns bra. Det är kul att vi har kommit iväg. Det var lite köer och skit, men nu är vi på rull. Vi ska plocka lite folk i Väsby också, så det kommer gå bra. Hur många blir vi sammanlagt i bussen från Stockholm idag? Det var en bra fråga. Jag tror runt 40-50, tror vi. Det är ganska lugn tid, så vi har bara åkt i några minuter. Men vad kan vi förvänta oss lite längre fram? Förmodligen att stämningen stiger. Det gör ni alltid ju närmare byn man kommer. Så om ett tag blir det nog lite mer drag. Dossi går vi vidare till. Du är inte bara supporter, du är även trollkar. Och vad kan du trolla fram för resultat ikväll, tror du? Det blir 3 poäng. Ganska enkelt. Jag tror att vi kommer vinna med 3-0 igen. Det var enkelt sist vi var där. Jag tror målskytta blir Bong och Oskar Sten gör 2. Han har sett grym, han går på mål. Det måste man göra. Så är det. Vi har haft lite svårare för Brynäs hemma dock med 2 torskar. Varför vinner vi ikväll då? För att de kör sin andra keeper. Jag tror det blir enkelt. Det bara, de kommer bli skakiga för att de har en reservmålvakt. Längst fram i bussen på den gamla vanliga platsen så har vi Urban Jönhagen, Smokinglirarnas äldsta medlem, vilket är definitivt värt att lyfta fram. Och tänkte ditt engagemang, Urban, varför åker du iväg till Gävle idag? Därför att jag har AIK i mitt hjärta och jag tycker bäst om att se matcher på plats. Och jag försöker följa AIK-hockey så mycket som möjligt. Resorna är ju mycket trevliga. Det är kanske ibland lite livligt, men det får jag ju ta. Men det är ju inget bråk eller otrevligt eller på något sätt, utan att alla är glada. Och så är de så otroligt vänliga mot mig alltså. Så det här vänskap, det är upplevt inte någon annanstans alltså, tror jag. Cirka 15 minuter till nedsläpp så anländer vi med bussen från Stockholm och har nu, precis som ni alla ser, tagit oss ner till Läkerol Arena här i Gävle. Det har varit en riktigt god, positiv stämning i bussen hela resan. Folk har varit väldigt positiva också i och med en seger i ryggen från senaste matchen hemma mot HV71. Folk andas optimism, ska sägas. Så med några glada pilsner innanför västen så givetvis andas man ännu mer optimism. Så häng med in så ser vi vad dagen har att bjuda på. Det står 1-1 efter den första perioden. Brynäs har haft ett litet spelövertag och leder också skotten med 15-10. AIK tar dock ledningen genom att Rickard Gynge på karaktäristiskt vis snättar upp pucken i nättaket. Dock kan Brynäs kvittera ledningen när det återstår 45 sekunder av perioden. Så det är en oviss andra period som snart väntar. Med 2 perioder spelade i Läkerol Arena så står det alltjämt 1-1.
Dock har Brynäs tagit över matchen och för spelet och kan pressa ner AIK djupt i egen zon långa stunder, så vi får jaga mycket puck, vilket då givetvis resulterar i att vi själva inte får så långa anfall och inte skapar tillräckligt mycket lägen. Tillställning i Gävle så rullar nu bussen hemåt, men det är väldigt glada miner här på bussen. Rastislav Pavlikovski kvitterar med ungefär en minut kvar av matchen och en mållös förlängning följer. Sedan kan Jonas Living lite otippat kliva fram, sätta den avgörande straffen ska sägas, dunkar in den högt. Sen kan Viktor Fast rädda den avgörande straffen, vilket innebär att miner här på bussen är riktigt glada och de som inte jobbar imorgon lär väl festa hela vägen till Stockholm, misstänker jag.